Vill hälsa välkommen Abir Chabo. Ni har redan sett henne skymta förbi idag, faktiskt, på film. För hon kommer också från Botkyrka, som var med i den filmen som Tony McCarrick visade här tidigare. Så jag lämnar scenen till dig, Abir. Tack. Är det ni? Funkar den här? Hör ni mig? Hej! Som ni såg i videoklippet så är mitt namn då Abir Chabo och jag jobbar då ute i Botkyrka kommun. Ja, de ska hjälpa mig här lite medan jag pratar. Jag har då undervisat i ungefär 5 år. Jag undervisar då i idrott och hälsa och svenska. Och jag vill då... Funkar det? Jag är Abir sidekick. Och jag vill då börja där Tony avslutar. Han pratade om likvärdighet och tillgänglighet. Då. Likvärdighet är att... Ser du? Ja, du har nog... Hjälp mig då. Lite positiv feedback här, tack. Du har 5 är uppe. Ja, så. Ser det bra ut? Ja, nu är det igång. Ja, men kommer åt. Så, ja, men vi pratar om likvärdighet och tillgänglighet. Och det här som det som är positivt med Skolfederationen, vi samarbetar då på min skola med dem. Och det positiva där är att oavsett elevernas behov så har alla samma tjänster. Går det bra? Så, tack. Och det jag tänkte visa, det är bara ett exempel på hur man kan använda de här tjänsterna. Hur jag och mina elever har då använt de här tjänsterna. Som ni såg i videoklippet så var det en av tjänsterna inläsningstjänsten. Enkel, man tänker, oh, fan det kommer ta för lång tid. Och komma åt och söka, men det är inte. Det tar 2-3 minuter. Och ett tips då, vi hade ju den i bokform. Och ett sätt som vi jobbade med den, aha. Ska vi se. Det var att vi då, så här ser den ut då, men ska vi se. Om ni inte vet så är det blått på den här skärmen. Så vi ser inte det ni ser. Ska vi se. Truttet. Var inte så smidigt det här. Nähä. Ska jag hjälpa dig? Ja, jättegärna. Man ser inget på skärmen. Nej. Ja, det förstår jag. Ja, rulla försöker. Där. Så. Så. Tack så mycket. Ja, som ni ser så har man då alla. Eleverna blir inte då förvirrade, behöver gå ut på nätet och söka. Utan de loggar in på den här tjänsten som vi använder oss av, V-klass. Och där har de här tjänsterna. Och de tjänsterna som vi har använt just nu är då... inläsningstjänsten och NE. Så de behöver inte gå in på nätet och trycka, utan de loggar in dem med, som visar i videon och som Tony berättade innan. Det är en inloggning de behöver ha koll på. Viktigt att de kommer ihåg den. Men vi har ju en IT-kille, om det är så att de glömmer den så är det bara att gå dit och så löser vi det. Och jag tänkte att bara visa lite enkelt hur vi... Ett exempel. Det vi gör då är att vi jobbar med en bok. Man har högläsning i klassen och ibland är det så att ja, men man kanske behöver lyssna på boken istället för att läsa själv och bara se man, hur låter orden och tempot och sådär. Och då kan man då lyssna tillsammans med eleverna. Och det ni fick se, det var ju den här boken. Det finns inga skridskor i öknen och då kan man ju lyssna på den. Och det är inte svårare än så att trycka på boken.
och bara trycka på lyssna. Inte så många steg man behöver ta, och det behöver inte eleverna heller. Som lärare så kan man ju då välja en bok och sen så lägger man till det i elevernas bokhyllor. Och då har de tillgång till det. Det enda de behöver göra är då, ska vi se, om jag ser. Nej. Det var inte så smidigt. Jag gillar inte mig, hörni. Jag ska bara rulla upp. Eftersom man inte ser något på skärmen. Lite. Så, tack. Och ett sätt är att man kan lyssna då i helklass med eleverna på boken. Ett annat sätt man kan jobba med det här är att man delar då. Man väljer en bok, man delar den med eleverna. Och sen så kan de gå hem, så kan de få en läxa. Att lyssna på tre sidor. Och eftersom alla har tillgång till det här oavsett behov, som vi vet att elever har, alla elever ser ju olika ut, så kan de gå hem och lyssna, så kan man kan de komma tillbaka och sen så kan man diskutera vad har de lyssnat på. Det är ett sätt som är jätteenkel, inte avancerat, alla klarar av. Ska vi se om jag kommer ut härifrån då. Hamnar jag på rätt nu? Där. Där, ja. Ah. Inte så smidigt. Det är, så kan man använda inläsningstjänsten. Och ett annat är ju NE som är jättebra om man skulle jobba kanske med litteraturhistoria med eleverna. Så kan de ju söka där. Och då har de det på ett och samma ställe. De behöver inte logga ut, logga in och gå in på olika filer. Utan de är på ett och samma ställe och det är det. Och det bästa är att de kan göra det här via en dator. De kan göra det som ni såg i klippet. De kan göra det via mobilen också. Vi vet ju att alla elever, eller alla vi ska jag säga, är uppkopplade via mobilen. Så att, och det är det som är så smidigt, att man kan komma in via datorn och via mobilen. Och det gillar eleverna. De gillar att vara uppkopplade och ha allting på ett och samma ställe. Ska vi se, där är pilen. Och som sagt, eftersom vi är inne redan så är det bara att trycka så kommer man åt det. Allt som behövs är då en inloggning. Ska vi se om jag kommer ut. Och det här kan de göra i skolan, hemifrån, på tunnelbanan, på bussen. Ja, det var lite kort. Om hur vi använder dem. Inte så avancerat som sagt, utan det är bara att ha koll på en inloggning så kommer man in. Och sen så viktigt att man visar också att man själv är insatt och sen så visar man för eleverna. Men i diskussioner med eleverna som vi har haft så har de ju uppskattat det här. Dock har de klagat på att varför är det inte en kvinnoröst som läser och varför är det en mansröst, så kan man inte välja röster som man vill lyssna på när man har lyssnat på böckerna. Men annars har de tyckt att det har funkat. Ja. Vad händer om man klickar på studiecoaching? Jag har suttit och funderat på här nu i fem minuter. Vad hittar man där inne? Ska vi se, vart hittar du den? Mitten av för lärarrummet, bredvid nyckelbyggande. Jag tror inte jag hörs här. Ja, det är inte det enklaste där. Där uppe, kaffekoppen för lärarresurser. Jag är lite nyfiken där. Studiecoachning, vad hittar man där inne? Det låter ju jätteintressant, ja, och superviktigt. Ska jag komma åt den? Jag kan flika in studiecoaching. Jag har egentligen ingenting med skolförtroende. Det är en tjänst som den här leverantören levererar helt enkelt. Det. Och ni ser här den här ingången, det är koppling till GAFI, det är koppling till väldigt många olika tjänster. Det är det som är vitsen med det här digitala ekosystemet. Och man kan anpassa det till olika skolor, olika verksamheter, så att säga. Kort, så att säga.
Och den här då är anpassad efter det vi har velat ha, och det är som du sa då, gafet längst upp kommer man åt, eleverna kommer åt, vi kommer åt. Men det som vi, det är ju det här ju. Sen finns det ju massa andra tjänster, men det är det här att man har de här tjänsterna på ett och samma ställe och vi har tillgång till dem ganska smidigt och eleverna har tillgång till dem jättesmidigt också. Jag tänkte att det finns tid för frågor om någon undrar någonting. Jag, om, ja. Nej, det är nog egentligen så att vi får samla frågorna till Twitterflödet. Staffan sitter och samlar in där. Stort tack till dig, Abid.